Du, jag har förstått att du och Amanda har pratat lite om dina tatueringar. Ja. Och det känns som att det inte är helt utrett och jag vill gärna att vi reder ut det innan vi drar igång kvällens rosceremoni. Jag är glad att du tog upp det, faktiskt. Jag tycker om din uppriktighet. Jag har inte reflekterat riktigt hur andra kommer se på den. Men för mig är den självklar. För mig är den en otroligt jobbig tid i mitt liv där inte jag vågade säga hur jag mådde för mina nära och kära. Och det är därför jag planerar att göra den. Jag har aldrig varit med att tysta någon kvinna på något sätt. Jag har hellre en vacker kvinna på min kropp än en kar. Jag är uppfostrad av världens vackraste kvinna, min mamma. Jag har en tatuering av henne på min insida av min arm för att hon är närmast mitt hjärta. Sen har jag även en jättevacker tjej, en dotter, som jag värderar mer än mig själv här i livet. Jag älskar kvinnor i alla former. Ni är fantastiska. Den symboliserar bara att jag har tagit mig ur den skitperioden som jag hade. Och jag hoppas verkligen att du tar an det jag säger, för det är något som jag menar. Jag önskar att du tänker för alla kvinnor där ute, vad det representerar för oss att en man ska få sin kropp tatuera in en kvinna med en hopsydd mun. Det är det jag står här och säger. Jag respekterar det du säger och att det är bra att du tar fram det du känner är olämpligt. Jag antar att jag får fundera lite grann över hur det kan se ut framför andras ögon. Det uppskattar jag. Linn, hur är det? Jag vill inte kommentera. Amandas manifestation, det är inget jag varken står bakom eller är någonting jag lägger så stor vikt vid, utan jag blev mer berörd av Simons svar. Du vill inte prata om varför du är ledsen? Nej, jag tycker det var fint sagt av Simon. Jag vill inte kommentera mer. Nej, alltså mina tårar kommer väl ifrån att man kan känna med en person så himla mycket. Och det var exakt det jag gjorde. Alltså det gick rakt in i mitt hjärta. Så jag tyckte att det var så fint att han delade med sig. Känner